Då tar vi såsen då. Och det kommer ju en liten länk. Där. Det var enkelt att göra sås. Det är faktiskt väldigt enkelt. Nu har jag ju, som ni såg i slutet på texten, twistat till den lite. Jag har lite vitlök och jag har lite oregano i. Det är inte originalreceptet. Så behöver ingen kommentera det. Då har jag redan gjort det. Ja, gillar ni det ni har sett så glöm inte att trycka på prenumerera-knappen. Eller en tumme upp. Ha det bra så länge så syns vi i nästa film. Hey, hey.